I min roll som arbetsledare gör jag väldigt mycket, väldigt blandat. Jag ser till så att de som är här ute och jobbar har allting de behöver för att göra sitt jobb. Till exempel ritningar och material, allt sånt. Det roligaste med det är just att det är så blandat. Att det är ingen dag i den andra lik. Som gammal friidrottare hade jag nog ändå sagt att mitt drömprojekt hade varit någon typ av friidrottsanläggning ute i skogen eller naturen. Höga träd, blandat med riktig löparbana, stavhoppsmatta, ja, lite sånt. Det bästa med att jobba på Veidekke är nog ändå medarbetarna man har. Väldigt härligt och varmt klimat.